Då har vi en wolf mot vario. Det är så Stig som har varit en trogen falkomin i ända sedan Ultimate kom ut har nu börjat plocka upp Wolf även. Jag känner bara att en karaktär som kan spela neutral bra faktiskt är ett gött att ha. Men det är ju inte så stor variation måste jag säga. Det är Spacey som gäller för Stig. Men om det är därför han gillar dem eller är det för att de alla är furries? Ja, klambarna mitt i dem är alla rätt coola måste jag säga. Jo, de alla är bra. Brukar vara rätt bra i spelen också. Jämt än så länge. Vario lägger högt tryck på att få Wolf över kanten. Håller fortfarande på att känna av varandra, ser jag. Okej, den där skölden är fan lite nu. Okej, dash attack. Ta sockan. Axelknuff gör jobbet. Vi kan ta back igen. Tur för mitt mark det. Märker att Wolf spelar allt mer aggressivt nu efter första stocken. Stig vill ha killen innan han tar för mycket damage. Kan vara en fara. Vario är riktigt svår att komma in på om man spelar för aggressivt. Alla hans moves blir klodda av Warriors nu. Nästan det med en backer. Ja, men det är fortfarande inte död. Man, that's a thick ass boy. Vapen är full uppladdad också. Vi förväntar oss nog se den nästa stopp om något. Ja, han kan inte få punishen på honom. Jag vet inte om Wolf räknas som heavy eller middleweight. Han är middle, ja. Middle, yep. Då skulle jag nog gissa på att 40-50% är killing percent om man får in en waft. Ja, då, definitivt. Det är bra recovery av Whitmark. Herregud. Vario vägrar att ge med sig. Nu när han har liden så känner han sig lite feisty där ute, ser jag. Tvekar inte på att gå djupt vid edgen. Tar det med en dash attack igen. Stig börjar räcka upp lite damage här. Känner du att han måste få ut Vario så fort som möjligt för att kunna jämna ut matchen? Vario har bara starka moves som är relativt bra i nyfull. Han har sin forward shield och sin back air. Vario utnyttjar plattformen. Står och gör neutral B under den är farligare än vad man kan tro. Det är något som jag basically känner att Whitmark är bättre än någon Warrior som vi har här. Han använder Chomp väldigt bra. Den är förvånansvärt effektiv. Jag spelar själv karaktärer som har mycket out of shield options. Så det är bara en nackdel mot en karaktär som Wario om man vet hur man ska använda Chomp. Ja, okej. Okay. Första matchen går till Whitmark. Whitmark har också väldigt bra där. Stig kunde få någon momentum att komma. Se vad nästa stage blir. Jag tror att
att de råkade ställa in Battlefield mode på Pokémon Stadium. Det tog Battlefield-versionen tydligen. Jag tror ni tog Battlefield. Ni kör Battlefield. Jaha. Ja, ni kör Battlefield. Ja, men det är inte någon av. Jaha, okej, jag trodde ni... All right. Stig har gått tillbaka till Falco, ser vi. Vad tror du detta innebär? Vill han ha tillbaka sina älskade kombos, tror jag? Jag tror att det är svårt att slita sig ifrån en så trogen main som han haft så länge. Jag tror det är därför. Jag hoppas att ni tycker efter. Han kör Wolf när han känner att hans Falcos neutral inte räcker. Mm. Och jag tror att han hade svårt att vinna neutral med Wolf mot Littmarks Wario här. Ja, så kan det vara. Så han kan helt enkelt sätta sig lea och köra en karaktär som han har bättre, som han kan adventure bättre på. Mm. För att Sigis Falcombos ain't no joke. De är inte att leka med. Den där uptills kan leda till så många olika alternativ för Falco. Han såg också ut att ha lite svårt att få dö Wario, och som Falco så... Det stick väldigt upp på edgeguarden. Jag har även en väldigt vass backer efter ett throw. Jag tror Wario direkt har börjat respektera neutral game mot Falco mer än Wolf. Spin to win. Right guard off, Sig och så han bara kan låta honom komma in igen. Väldigt bra chasing. Den räknar han inte med. Ta tillbaka motstrycken. Den där uptilsen som är svåra för Wario att ta sig igenom. Jodå. Åh, jävla spank that ass! Gav honom en fronthand. Jo, hans uptils funkar ju väldigt bra som en anti-air mot Wario's approach. För det märker att han approachar mycket med aerials. Approachar med aerials eller med chomp. Och i teori så kan ju uptils gå båda dem. Verkligen. Falco är inte heller en som skuldar jättemycket. Det gör sånt lite svårare att få in för Wario. Han är också med Stig som spelar det, tror jag. Han har inte direkt känt på att köra den defensiva spelstilen. Vi ser att förändringen redan har gjort matchen i Stigs favor. Åh nej, det var ju den klassiska falla ut ur Falcos nair. Ja, den... Det är tufft att se. It still haunts him to this day. Jävlar ut det med en waft. Han är kör landningen med en waft. Bra throw från mitt mark. Det har gått till en väldigt jämn match nu. Från att ha varit lite ensidig. Sig hade lin där, men en prutt och så är vi... Och så är de tillbaka i Hakiel. Går nu ut mycket på psyket. Det hade gjort för mig i alla fall. Se ifall Stig breakar eller ej. Han ser fortfarande väldigt bekväm ut. En backer gör jobbet. Jämnar ut. Stabilt. Ledningen. Town and City. Nej, inte du. Okej, de kör Falco och Wario igen. Hade varit kul att se en Wario Ditto faktiskt. Det att Stig packar en rätt hård Wario. De känner sig nog mer bekväm att köra en av Spaces. Jag får mitt vatten uppe. Mitt av bordet.
ge mig på Town and City nu. Och det var ju val, det var mitt maktval. Är det för att stå upp på tiden så att han kan ladda sin Wolfstrow? Möjligt. Lite annorlunda placering på plattformen också då. Jag vet inte om man kan utnyttja sin chomp på samma sätt. Ja, det var inget han ser ut att kunna sköta det snyggt. Så med en stor bana antar jag väl att det är lite mer tricky för Falco att ta sig runt. Oh, den där backairen, den är farlig. Mm-hmm. Som sagt, Sig gick väldigt duktig med Falcos kombos. När den är upptilten, slår allting vad jag har. Verkligen täcker som stor yta. Vad det må ha power, ja, han är relativt kort. Och trots att jag har också bra framedata, men han läker ju dock range på grund av det. Det är nog på håret att den upptilten inte går över vad det är. Ett karaktär som Pichu och sånt kan vid vissa omständigheter undvika en upptilt från Falco. Åh, jävlar, redan! Han tog tillbaka det fort. Och så en liten snabb taunt. Se hur det är. Winner. Winner semifinal. Se ifall Vinsmark kan få någon magi att hända. Han kastar runt en väldigt massa aerial som ser ut att landa bra. Och en tray där med motorcykeln. Han kommer undan den här gången. Han sätter nog lite press på Falco också med att ha sin waft laddad. Oj, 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 getting frisky here. Oj. Jag satt den forward. Hallå, drar han inte komma in? Helt rött. 2-1. Så vad tror du? Tror du han stannar Falco? Och att Wittmark stannar Wario? Jag tror han stannar Falco. Vi kan nog förvänta oss att se ett byte ifall han går vidare. Olsen ser definitivt ut att vara i Falcos favor nu. Ja. Med de karaktärerna han vill köra. Vi ser att han tänker lite här på vad nästa karaktär blir. Yeah, I don't know about that one. Ser mer ut som han håller på att byta låt. Ja, det är lika viktigt som karaktär på vissa. Oh ja. Ska vi se game 4. Han förblir en Falco. Tannen sitter igen alltså. Ja, han kommer ut ur kombon. Nu kan det ända skit. Inget andrum lämnas. Ska Borg verkligen är på honom. Ja, den här forwarden, den är aktiv så himla länge. När man tror man kan punisha den. Nej, den är fortfarande aktiv. Till och med en landing hitbox. Jag försöker reflektera motorcykeln, ser jag. Aj, knår den här stacken med back air. Oh, fan, okej, okay, vad händer nu? Nära på en gimp. Får det klodde chomp helt och hållet. En moving heter chomp. Yeah. Åh, oh, där kom det slap! F-tilt. Motorcykeln räknas som en aktiv hitbox även när Wario har hoppat av den, va? Ja. Det är en stund i alla fall.
Jag vet inte exakt när, för det är sällan man brukar beträffa de motstryckarna när Warrior hoppar av. Fast det är förvånansvärt ofta om man möter en Warrior där man försöker göra en attack men slutar med att man lyfter upp hans motorcykel istället. Ja. Okej, nu håller de på att slå luft allihopa. Får in en kön. Jaha, jag punchar med en fjärt. All right. Edgeguardar snyggt med en downer. Ta en tjong. Italik, så har du 3-1 till dig. Den backaren är, den har nog tagit nästan varenda stopp sen han Stig bytte till Falco. Jo, men vad sen ska du röda honom med? Forward air, down air. Ja, inte lika pålitliga, håller jag med honom. Ja. Det är lite rumstempererat tyvärr. Oj, vad är detta? Släng ut appen för tidigt. Okej, Stig har kommit tillbaks nu. Herregud. Falco vill verkligen hålla Vario i luften. Vad är hela friden? Okej. Ska vi ta en sekund och snacka om den där hitboxen? Okej. Jag menar, jag spelar Mewtwo, I know my shit. Så när Falco gör Falco Illusion lutar han sig framåt i den. Så ja, han fick nog Falcos fot. Såg lite ut som han var bakom honom när han gjorde sin dash attack, men gjorde jobbet ändå. Game 5 i Winner Semi. Vart ska den här, det här sättet avgöras? Okej, Stig väljer att gå till Pokémon Stadium 2 igen. Right. Smart, tror jag. Ja, se där. Yeah. So it was cheap. Kan man smaka? Sure, gå ahead. Ta en rad eller något. Okej, okay, Wario och Falco igen. Stig tror på Pippifågeln. Vilket han har helt rätt att göra. Hans Pippifågeln har funkat relativt bra för honom. Han har verkligen jämnat ut det här sättet. Oh, yep. Warriors när jag tar honom ut ur den skiten. Aj. Hinner inte landa. Än så länge är det en väldigt bra sak från Stig som håller i advantage. Se hur Warriors ska kunna ta sig tillbaka. Det är en hyfsat stor procentskillnad under första stocket. Släpp det för tidigt. Sista hitten på Ford. I gotta wait. Very nice fångst av Stig. Okej, väl. En väl läst smash. Han är påläst, Hitman Xeo. Han har the reads. Jag har sett att Hitman kan ta mer reads än reads med stora moves än vad jag har sett honom göra vanligtvis. Han readar saker med waft, han readar saker med forward smash, med dash attack. Sista matchen i setet. Vi kan nog förvänta se en vaft här. En till chomp. Antar han är sugen på kyckling. Okej, forward smashen hinner inte ta honom. Det är väl bra punish. Fortfarande hungrig, ser jag.
Alltså, fajar där nere. Det räckte inte till det där. Okej, ni får se mig stilla att steppa upp detta. Alltså, jävlar, ja, han är fan fick. Åh, oh, herregud, vad djupa gick. Jobbet. Det där är exakt vad Stig behövde för att jämna ut allting. Och nu har han tagit det advantage igen efter två stycken kombos. Han låter inte en sekund gå till spillo. Verkligen jonglerar var det i luften. Det där, nej. Bra val av Wittmark. Okej, motstryggen förrådar honom nu. Efter allt de har varit igenom. Alla resor de tagit. Oh, han landar den backen och tar sig till Winners Finals. Bra spelat, hörrni. Så det blir 3-2 till Stig.